vi blir ett nytt pastorat i vår bygd och i vår kommun med samma gränser som Årjängs kommun. Välkomna alla, säger jag, istället för att börja räkna upp. Men jag ser er här från många olika håll och här från många olika håll. Det är roligt att ni är här. Varmt välkomna för att fira vår högtidsgudstjänst med mässa. När vi manifesterar, kan man säga, invigningen av Domarkens pastorat. Det är en historisk manifestation. Det här har inte ägt rum tidigare i historien, och det har inte varit den organisationen någonsin, vad vi vet, med kyrkan sedan medeltiden inte. Då vill jag också nämna våra församlingar vid namn, och jag tänkte inte bokstavsordning, utan jag tänker ifrån, som man läser, men uppifrån och ner och ifrån vänster till höger. Östervallskog, Töcksmark, Västra Fågelvik, Trankil, Blomskog, och så vänder vi oss uppåt, Holmedal, Karlanda, och så kommer Silbodal och Sillerud. Har jag fått med alla kyrkor? Det är ju en som är en församling av dessa två, det är den där vi samlas ikväll. Vi har 8 församlingar, 9 kyrkor. Hoppas att alla har fått en agenda i sin hand, där ni kan följa med i sång och i liturgi. Kollekten har vi beslutat att den ska gå till Syriens folk och den nöd som råder där. Det är en församlingskollekt angiven för dagen, och då låter vi det gå till Svenska kyrkans internationella arbete med adress Syrien. Den kommer att tas upp vid utgångarna när mässan är slut. Efter gudstjänsten så samlas vi ner till församlingshemmet som ligger i den riktningen. Det är markerat med marschaller på Uppsalsvägen, om vi skulle inte ha varit där förut. Där kommer vi att sända upp lyktor, en för vardera kyrka i vårt pastorat. De ska stiga mot skyn, hoppas vi. Det kommer också att bli tillfälle att få smaka på något grillat, för den som så önskar. Det kommer också bli kaffe och tårta i församlingshemmet, för den som kanske tycker det är trevligare att gå in. Och det kommer att finnas en romresegrupp som tillhandahåller bröd till försäljning. De har en romresa på gång. Så passa på och var med och ta del. Och när vi kommer till nattvarden, säger jag också nu, så är det en station på den här sidan, en på den, och så en nere vid korsgången där nere. Och ni är välkomna att alla att ta del av nattvardens gåvor. Då, efter all denna information, låter vi klockorna samla oss inför vår högtidsgudstjänst. Thank you.
gamla testamentliga läsningen ifrån Saltarens 84 psalm. Ljuvlig är min boning, Herre Sebaot. Jag förtäres av längtan till Herrens förgårda. Nu ljudar min själ och min kropp mot den levande Guden. Sparven har funnit rede och skalan ett bo för sina ungar. Dina altaren, Herre Sebaot, min fader och min Gud. Lyckliga de som bor i ditt hus och alltid kan följa ditt råd. Så lyder Herrens ord. Thank you.
Det blev svår hungersnöd i landet
och han började lida nöd. Han gick och tog tjänst hos en välbärgad man i det landet, och denne skickade ut honom på sina ägor för att baka svin. Han hade gärna velat äta sig mätt på fröskivorna som svinen åt, men ingen lät honom få något. Då kom han till besinning och tänkte: hur många daglönare hos min far har inte mat i överflöd, och här svälter jag igen. Jag ger mig av hem till min far och säger till honom: far, jag har syndat mot himlen och mot dig. Jag är inte längre värd att kallas din son. Låt mig få gå som en av dina daglönare. Och han gav sig av hem till sin far. Redan på långt håll fick fadern syn på honom. Han fylldes av medlidande och sprang emot honom och omfamnade och kysste honom. Sonen sade: far, jag har syndat mot himlen och mot dig. Jag är inte längre värd att kallas din son. Men fadern sade till sina tjänare: skynda er att ta fram min finaste dräkt och klä honom i den, och sätt en ring på hans hand och skor på hans fötter, och hämta gödkalven och slakta den, så ska vi äta och hålla fest. Min son var död och lever igen. Han var förlorad och är återfunnen. Och festen började. Men den äldste sonen var ute på fälten. När han på vägen hem närmade sig huset hörde han musik och dans. Han kallade på en av tjänarna och frågade vad som stod på. Tjänaren svarade: din bror har kommit hem. Och din far har låtit slakta gödkalven därför att han har fått tillbaka honom välbehållen. Då blir han arg och ville inte gå in. Fadern kom ut och försökte tala honom till rätta, men han svarade: här har jag tjänat dig alla dessa år och aldrig överträtt något av dina bud. Och mig har du aldrig gett ens en kylling att festa på med mina vänner. Men när han kommer hem, din son, som har levt ut min egendom tillsammans med horor, då slaktar du gödkalven. Fadern sa det till honom: mitt barn, du är alltid hos mig och allt mitt är ditt. Men nu måste vi hålla fest och vara glada. För din bror var död och han lever igen. Han var förlorad och är återfunnen. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare Gud. Oh.
tillsammans be om förlåtelse. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter läkedom och upprättelse. Förlåt mig dig, jag har brustit mot skapelsen, mina medmänniskor och mig själv. Ta emot mig enligt ditt löfte att inte överge någon som söker dig. Ja, till dig som ber om dina synders förlåtelse, till säger dig på vår Herres Jesu Kristi uppdrag. Dina synder är dig förlåtna. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss bli. O Gud, tack för att allt ryms i din kärlek, för att du på nytt ger liv och mod att växa, och låta din barmhärtighet bo i oss. Amen.